Adrian Macchios, Get Your Number, streamar på Spotify nu. Och där slutade alla lyssna. Så inte gillar ASMR. Ja. Förlåt. Lyssnar du på ASMR? ASMR? ASMR heter det. ASMR. Okej, ASMR. Lyssnar du på det, ASMR? Det låter lite coolare. Inte ses, men det var någon ASMR. Okej, ja. Nej. Eller förut när det var en grej för länge sedan. Men jag kommer ihåg, jag kunde somna till det förut. När folk säger, du vet, rörde mycket där. Ja, det existerar det. Det här är inte en sån nick. Men du vet när man digga. Och så, nej men, det där är inte så bra. Förlåt, lyssnare. Och sen så, när de säger typ... Det var härligt att somna till det i alla fall. Oj, det lät som att jag sa typ så här tickle, fast så här som, tickle. Som folk som från Indien tror jag, tickle. Ja. Alltså folk tickle. Från... Det är så coolt. Jag älskar den. Deras mat! Ja, i Indien. Oj, ja. Nej, när jag var i Thailand, då åt jag alltid på ett indiskt ställe. Alltså så här chicken tikka masala. Alltså det är så gott. Ja, det är så sjukt gott. Ja, jag förstår det. Ska vi säga hej? Hej. Ja, just det. Förlåt, glömde bort det. Hej! Välkomna till ett nytt avsnitt av Tonårsliv. Ja, yeah, med Adam Macchius. Och Klara Almström. Wow! Wow! Det är ännu en frågepodd. Ännu en frågepodd. Ännu en frågepodd. Ska svara på era frågor. Det ska vi göra. Ni har ställt dem på våra sociala medier. Ja. Yeah. Yes. Ja. Yeah. Yeah. Ska vi ta veckans musiktips? Ja. Jag faktiskt kommer ihåg den. Du kommer ihåg den? Ja. Vi går rakt in på saker. Ser jag har något bara. Okej, ska jag börja? Ja. Det här är inte en ny låt. Den är ganska gammal faktiskt. Alltså ganska gammal. Den är från typ så här 2000-någonting. Det är... Det är gammalt. Min favoritartist, John Mayer. Det är liksom min all-time favorite-artist. Låten heter Daughters. Och min favoritversion är när han är live på Nokia Theater. Så den är faktiskt min veckans tips, för att jag bara insåg att det är en sån underbar låt och jag måste dela med mig av det albumet. Så, men främst den låten. Så. Nice. Ja. Min veckans låt är Sunset Lover med Petit Biscuit. Är det den här som alla har på Instagram? Det underbara låt. Den är ju riktigt bra alltså då. Ja, jag har tröttat lite på början. Den har 515 miljoner nästan. Oj. Ja, det är riktigt mycket. Streams på Spotify. Ja. Det är många. Det är många. Nej, men så det, ja, men det förstår jag. Den har jag hört. Fast den är från 2015 och den är jättekänd nu. Det är fan sjukt ändå. Det är 5 år. Man ska aldrig ge upp. Det blir bättre. Det blir bättre. Mm. Var inte den stor 2019 också, tror jag? Vad sa du? Jag tror den var stor 2019. Ah, ja. Ja, den är fortfarande stor. Strunt i det. Jag lyssnar på den. Ja, jag förstår det. Ja. Då är den stor. Då är den stor. Då är den stor. Ja. Ska vi börja med våra frågor? Vi går rakt på sak. Ja! Nu blev vi några år yngre här, men så kan det gå. Ja, så behöver inte känna mig så gammal. Vill du börja eller ska jag börja? Kör. Okej, vilket betyg är ni nöjdast med? Ni är bäst. Tack så mycket. Nu blev det lite snabbt här. Vilket betyg är ni nöjdast med, som är nöjda med? Okej. Alltså grejen är, det här är en komplicerad fråga, för du går och tittar på från olika vinklar då. Alltså, du låter ju som en lärare. Nej, men det går ju så här. Jag fick ju A i... Man kan ju se den i matrisen och sen så kan man ju se liksom hur den är uppbyggd där, olika former och så, men betyg är inte så viktigt. Det är bara ens framtid. Exakt, det är bara det viktigaste. Nej, men alltså jag fick ju några A, men jag tänker, vilket är mitt favorit A, så att säga? Det är så att välja ut ett favoritbarn. Ja, och det gör man inte. Nej, men jag tänker så här. Det jag minst såg komma, det måste vara mitt AI-teknik. Nej, jag fick inte AI-teknik. Jo, jag fick AI-teknik, Adrian. Det är sinnes. Ja. Sjukt. Grattis. Tack. Nej, men det fick jag inte alls. Jag fick se. Jag menar bild.
A till C är det lite. Eller okay. Markus, är det på olika vinklar som sagt så här. A, det beror på C, vilka kunskapsprov som... man tittar exakt, på. Exakt, lite man får rita själv siffror, siffror men prata lite konstiga bokstäver egentligen. Fan, nej, men jag tänker alltså jag kommer inte skriva helt ärligt. Jag kommer inte ihåg om jag fick C eller A i teknik. Jag vet att jag fick A i bild, vilket jag inte trodde. Så ja. Då ska jag säga det är jag mest nöjd med. Och jag är mest nöjd med... Jag ska bara ta fram mina betyg. La cucara. Okej, okay, jag vet inte. Det här var lite... Oj. Nej, nu blev det knåsigt här. Det blev för avancerat för mig, teknik nu för tiden. Ja, jag vet inte riktigt vad jag fick av. Men vad någon... känner du liksom, så här, det där kändes bra? Ja, men musik, det känns i alla fall bra att ha musik. Det känns ju det känns faktiskt skönt. Det är jobbigt att inte ha det. Ja. När man ändå är ganska insatt i... Ja, verkligen. När man lägger ner så många timmar på musik. Mm. Och det är skönt att i alla fall få bra betyg i det. Precis. Ja. Så det är väl det. Härligt. Ja. Vill du ta nästa fråga? No. Ja, men inte jag. Nej. Nej, jag skiter i det. Ja. Jag är 16 år och har aldrig haft någon pojkvän. Måste jag stressa med det? Nej. Nej. Absolut inte. Jag är 16 år och har mitt första riktiga förhållande nu. Ja. Och alltså, det är så här, det är typ tidigt också. Det är jättemånga som får det senare också. Ja. Så absolut inte stressa. Mm. Ja. Det var bra sagt. Ja. Men verkligen, jag håller med. Alltså, det är inget var man ska... bra sagt. Jag är 16 år, jag är ju kille, så du borde ju... Nej, men... Nej, du ska inte stressa. Grejen är så här, alltså... Det kommer som det kommer. Alltså... Du... din kille står bakom hörnet och väntar på dig. Skönt att tänka så. Ja. Alltså ens framtid, du vet, soulmate går här på jorden antagligen någonstans. Alltså, och tänk så här. Min framtida fru... Ja. Kanske bara... Så här, bor grannen med mig nu mer. Ja. Det är ju lite sjukt. Ja, du kanske har gått förbi henne i stan några gånger. Du, jag såg det på en TikTok. Ja. Vad sjukt. Så här, bilder som var sjuka. Jag kommer in på det. det var en bild. Mm. Eller det var ett par. Mm. Som var gifta och hade barn och allting. Och sen så bara gick de igenom några familjefoton typ. Mm. Som den här frun hade. Mm. Och märkte att de hade träffats för 20 år sedan. Nej. Och båda var med på bilden. Han stod och kollade på typ en utsikt. Ja. Men han var med. Sjukt ändå. Sjukt. Bara, oj, förlåt, vi träffades för 20 år sedan. Men 20 år senare, då är vi gifta av barn. Liksom. Mm. Det är sjukt. Ja, det är faktiskt väldigt sjukt. Vem vet? Ja. Vem vet? Någon gång. Ja. Någon gång, hörni. Någon gång. Nej, men så absolut stressa inte. Jag kan förstå känslan. För att alltså, den här alltså att jag... För att, alltså, är inte... så hemskt när folk, alltså så här vuxna kommer och bara, du är så liten, du har hela livet framför dig att skaffa någon. Och bara, fast jag bryr mig inte. Jag vill ha någon nu. Alltså, nu med så här... corona så finns det ingenting som säger att jag lever länge. Nej, precis. Jag kan ju liksom dö imorgon. Ja. Nej, men alltså... Om jag måste dö nu så dör jag. Nej, det var hovet jag tänkte på. Aha. Men jag bara kom på. Men det var det är bra. I alla fall. I alla fall. Stressa inte. Även om du känner att så här. Frågan var ju typ så här. Måste jag stressa? Nej, absolut inte. Det är onödigt att stressa. Men jag förstår ändå känslan av att så här, jag vill ha någon. Mm. Nu vet inte jag. Det stod ju inte att du känner så. Men jag kan förstå ifall du känner så. Ja, det kommer. Det kommer. Ta det lugnt. Du har hela livet på dig. Du är så liten. Du är så liten. Ja, herregud. Det är bara irriterande att höra. Kör du. Ja. Okej. Jag fick en fråga här som man kanske kan diskutera lite då. Vad vårt favoritämne är. Det här har vi kanske pratat om tidigare, men det kan vara kul att höra nu också. Mm. Favoritämne. För det känns så här, jag ska prata om skolan under sommarlov. Alltså mitt favoritämne är inte musik. Det är många som tror det. Jag tycker inte att musiken i skolan är så kul. Det beror på. I min skola så skrev jag en låt en gång på vår musik. Mm. Ja, det, musik. Det var kul. Och det är något jag verkligen gillar att göra. Mm. Men när det gäller så här Mozart och vad han komponerade.
1680. Mm. Alltså så här. Ja, men också alltså, vem bryr sig? Undervisningen, alltså undervisningen är upplagd för riktiga nybörjare, alltså, ja, som inte har någon musikalisk kapacitet överhuvudtaget. Ja. Så det är verkligen så här, det är mer kunskapskraven, typ att man ska kunna spela någonting på typ gitarr eller piano eller vad det är. Mm. Och det är ju fruktansvärt lätta grejer man ska spela. Nu låter det väldigt nedvärderande för er som kanske har det svårt för det. Men för en som faktiskt på riktigt spelar väldigt mycket instrument så är det väldigt lätt att spela en ackordföljd på 4 ackord typ. Mm. Och då, alltså, det är inte så kul att sitta där då i 1,5 timme per vecka. Mm. Så att, alltså, nej, musik. Nu snurrar jag in på musik. Det är inte mitt favoritämne. Vad är ditt favoritämne? Och jag måste nog säga, jag gillar syslöjd. Mm. Väldigt mycket. För jag tycker om att sy i skolan. Mm. Inte hemma, det är jag inte bra på. Men sy i skolan. Och det gör inte jag. Nej. Nej. Nej, jag gillar inte syslöjd. Nej. Vad gillar du? Vad gillar jag? Ja, men jag skulle gärna säga musik. Ja. Fast det är bara för att just precis efter skolavslutningen så skrev vi låtar och jag tyckte det var kul. Så det slutade ju bra liksom. Ja, därför så. Men jag tycker inte om så här historia och sånt. Nej. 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 Nej, det är inte kul. Nej. Men det kan vara kul. Nej, men apropå syslöjd då, att det är mitt favoritämne. Ja. Alltså mitt slutliga arbete i nian. Alltså man skulle göra en tröja. Du skulle designa en egen tröja och sen skulle du göra den. Och den var så ful. Och den satt så dåligt. Alltså du vet, det var så fruktansvärt. Jag fick A. Det är jag stolt över. För att alltså sömmarna, alltså tröjan i sig var ju, alltså, det var ju bra gjord. Mm. Men den var ful. Och jag skäms så mycket. Jag har den i mitt rum. Ja, men jag gjorde en väska en gång och jag fick faktiskt A. A var det. Ja, det var A. Det var sjukt. Mm. Men jag satt mycket med den. Det var svårt. Det var svårt. Det är inte, sysslade inte lätt. Nej, men jag tycker det är kul. Det är kul att se. Alltså jag kommer ihåg när jag gjorde axelsömmen på min tröja. Hörru du, axelsömmar är underskattade. Vet du hur coola de är? Om ni alla tittar på era tröjor och så ser ni denna korsformaterade söm. Ja, men du ser ju, det är en söm och så kommer en söm. Ja. Den var så cool att göra, hörni. När man bara gjorde den och så vände man den och så bara såg det så bra ut. Jag blir tårögd för jag tänker på det nu. Nej, men det var så här. Alltså, jag älskar sånt. När man bara känner hur det come together liksom. Vi är verkligen olika. Ja, så är det. Ja, okej. Fast sen, alltså, om jag ändå tänker så tycker jag, alltså, SO är ändå ganska intressant. Alla SO? Ja. Ja. Alltså, jag vet, alltså, det är ändå lite intressant. Alltså, även fast jag bara känner så här, när skulle jag behöva använda det här i min musikaliska karriär. Ja. så känner jag, men det jag tycker ändå är intressant. Och man lär sig lite politik, det är ändå intressant. Och jag ser att det är en helikopter som cirklar runt här under något hänt. Ja, det är lite farligt. Ja, riktigt farligt. Ja. Nej, men alltså, jag kan hålla med. Alltså, jag tycker att ämnet SO, det man lär sig är spännande. Mm. Jag tycker att det som är jobbigt / tråkigt i själva uppgifterna. Oh, uppsatser. Ja, men det är prov och sånt. Det är ju tråkigt. Jag tycker det är spännande när man väl... Alltså prov och uppsatser i alla ämnen är tråkiga. Så att det, liksom... det är det som gör sakerna tråkiga. Fast det är ändå intressant. Alltså grejen är, även när man skriver en uppsats till exempel, då får man verkligen lära sig. Mm. Ja, men du vet... Alltså, för då måste man läsa på och man måste veta vad man skriver om. Och så skriver man liksom långa sidor. Men vi hade nu sista terminen 9:an i SO. Det var både samhällskunskap och geografi i samma uppgift. Och det var en uppgift som handlade om geografiska informationssystem handlade det om. Oh, jag somnade nästan när jag hörde det där ordet. Det var så långt. Och alltså, du vet, vi fick ju veta av läraren att det här är den svåraste uppgiften ni kommer göra på hela högstadiet. Och alltså, det var så jobbigt den där uppgiften. Och den var typ intressant. För du vet, du skulle gå igenom ett bostadsområde, se lite priser. Alltså sådana där grejer. Det är ändå så att man kan ta vara på. Förlåt, varför? Men... Jag tänkte på prismässigt. Så här. Nej, men du skulle så här, och så skulle du lägga in ett scenario. Typ så här, men jag sätter upp en lägenhet här. Ja. Vad kommer det göra för bostadspriserna? Eller lägga upp en tunnelbana här. Ja. Liksom. Vad kommer det göra för bostadspriserna och för liksom, vilka är det som bor där? Det är ju intressant. Ja, när man bara hör det så där. Ja. Men den var så, du vet, man jobbar med den så länge, den här uppgiften.
Och den, alltså, det, det, till slut var man ju så trött. Och då skulle det så göra du byggde en tunnelbana och så såg du priserna gick upp? Och precis, jag gjorde ju den där tunnelbanan bara. Grävde en grop och du vet. Grävde en grop? En ganska stor nej, grop på en tunnelbanestation. Ja. Nej, men alltså du vet, det var en jobbig uppgift och det var SO. Och det har ju förstört min bild på SO. Alltså nej, min blick på SO. Men mm. annars så tycker jag att det är intressant. Mm. Men det är ju jobbigt, det är de här uppgifterna som förstör. På tal om pengar, ja. För du snackade om priser och så. Det var därför jag bara kom på ett snabbt. Ja. Inte meningen att avbryta dig. Men då, varför lär man inte sig lite mer om så här, ekonomi och hur man bokför, alltså, eller hur man... Verkligen. Alltså allt sånt, för sånt lär du ju inte riktigt i skolan. Nej, det är för att du mer kanske gå in på om du ska jobba inom de linjerna på gymnasiet. Jo, jo, men oavsett vilken linje du gör så måste du fortfarande kunna... Precis. Alltså... fakturera och du måste kunna veta vad du gör och skatta. Alltså så här. Ja, allt sånt. Jag tycker man borde ju ha ett ämne för det. För det är ju det man använder mest. Ja, men hemkunskap innehåller ju lite så här typ ekonomi, typ vad saker och ting heter. Ja, men jag kommer ihåg, jag har haft prov i alla fall på typ så här lite ekonomi och sånt där inom hemkunskap. Och det tyckte jag var jättebra. Men jag har fortfarande ingen blekast aning om hur jag ska göra när jag får hem en räkning första gången. Nej. Jag vet inte. Och det kommer jag behöva fråga typ mina mamma. Föräldrar om. Mamma, kan du göra mina räkningar? Jag är med dem nu. Det är ett liv man har. Det hade varit bättre att veta det innan. Det är så här man gör. För alltså, det kommer bara bli krångligt nu när vi blir. Men jag vet fortfarande, även så här. Jag vet att idag så skulle min pappa så här, göra någonting. Jag vet inte riktigt vad det heter. Men jag tror faktiskt alltså, bokför eller kommentator. Mm. Och han visste inte riktigt hur man gjorde så han gick in på så här YouTube tutorial liksom så här. Ja. Och jag antar att det kanske så är livet det är. Tänk livet utan YouTube alltså fattar du alltså, eller Google för den delen. Ja, alltså internet. Herregud, för den delen. Jag hade inte klarat av det. Världen för den delen. Ja, sjukt. Man kan tänka stora tankar. Men det är ändå sjukt liksom så här jag hade inte lärt mig bokföra jag kan ju inte fortfarande men sen jag kommer inte kunna alltså då är det bra YouTube alltså. Det är bra. Så nästa gång mamma kommer så hem och säger så alltså, du kollar så mycket YouTube och Netflix och bara ja men jag lär mig bokföra mamma. Hela tiden. Det är sen, hela på. Tiden min bortförklaringar. Vet du vad jag ska göra? Du har en video upp hela tiden som är bokföring. Så jag kan alltid byta till min bokföring så siffror och inte. Ja, jag jobbar med matte här det är mycket siffror. Jag skulle säga jag är inte jätteintresserad i matte som mamma kommer fatta att jag inte. Ja okej. Okay. Men du är intresserad för framtiden. Adrian. Exakt. Ljus framtid jag vill ha, mamma. Ja. Nej, men du, Adrian. Ska vi dra några tre snabba? Ska vi göra det? Ja. Let's draw them. Tre snabba frågor. Här är artister alltså. Nice. Miriam Bryant eller Miss Li. Miriam Bryant eller Miss Li. Båda har ju grymma låtar. Båda är grymma artister. Mm. Men jag har verkligen fastnat för Miriam Bryant. Ja, jag... Jag gillar båda två väldigt mycket. Jag lyssnade på Miss Li sen jag var liten. Ja. Och Miriam Bryant är galet. Men jag ska säga Miss Li bara för att få lite variation i det. Första låt jag hörde med Miss Li, som jag i alla fall känner till. Sen tror jag har säkert hört fler som jag inte vet. Men det är den här Lev nu, dö sen. Var det första låten? Ja. Oj. Ja, men du vet, jag lyssnade på henne så att jag är liten. Hon hade något med Ba Ba Ba. Aha. Alltså den är så bra. Den är så grejen är att jag har säkert hört hennes låtar. Men jag visste inte vem artisten och så inte alltså jag är inte så insatt så här. Nej. Nej men jag ser Miriam Bryant. Ja. Jag lyssnar på hennes låtar och är en kuriba. Ja, förstår det. Härligt. Ja. Gröna Lund eller Liseberg. Såg ut som så här Hässelby men det var. Liseberg, men det är så konstigt skrivet. Gröna Lund eller Hässelby? Liseberg. Gröna Lund är Gröna Lund. Jag har inte varit på Liseberg. Inte heller. Nej, så blir jag Gröna Lund. Jag ser också Gröna Lund. Känner mig hemma där. Hemma i Stockholm. Så tråkigt att de är stängda nu i sommar. Ja, så är det. Corona. Bort med den. Nästa, 21. Ja. Det är året alltså. 2021, det blir 2021, det är då det händer. Det är då det händer. Okej, nästa. Mello eller Idol? Mello. Mello. Mello är ganska mäktigt. Ja, stora arenor. Stora arenor, massa människor. Ja, det är coolt. Härliga vibes. Ja, och det är också så här etablerade artister. Ja. Så här bra låtar. Och jag tycker också att de fokuserar ju på låtskrivarna. Ja. Det tycker jag är kul. Ja, det är grymma låtskrivare som är med där. Verkligen. Alltså, det finns så många bra låtskrivare. Mm.
Alltså, också väldigt många, det är sjukt. Väldigt många samma skrivare i Mello. Det är också. Nej, men det var roligt. Typ nu i Mello. Ja. Bara, eller nej. Ja, nu i Mello var det. Då bara såg jag hur någon artist... eller någon låtskrivare bara hoppade från båsen här. För han var med och skrev på alla de här. Ja. Det var ganska roligt. Men de är grymma. Mm. Så att, ja. Nej, jag ser också Mello. Det känns mäktigare liksom. Ja. Ja. Det var allt för vår podd. Ja. Dagens avsnitt är nu slut, mina damer och herrar. Hörrni, tack så jättemycket för att ni kollade och eller lyssnade på vårt poddavsnitt. Vi finns på YouTube, Spotify, Acast eller iTunes. Bra. Ja. Jag heter Adrian Markeus på Instagram, YouTube och Spotify och Adrian_Markeus på TikTok och Snapchat. Jag heter Klara Almström på Instagram, klara.almström på TikTok och Klara med stora bokstäver på Spotify. Yeah. Yes. Grymt hörni, tack så jättemycket för att ni kollade eller lyssnade på vår podd. Hej då! Hej då!